21-26, läs ekvationen. Kom ihåg bara att om det är kvadrater så använd kvadratsreglerna. Och om det är konjugata så använd konjugatreglerna. Om de är inte det så använd de gamla vanliga multiplikationsreglerna då. Med två termer. Så ska vi börja med A. Så har vi x plus 1 i kvadrat. Parentes i kvadrat minus x multiplicerar med x plus 1 i parentes är lika med 3. Okej, det är kvadrat, så x upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 1. Den här som är x som jag har och den där är 1. Positiv 1 är den. Om det är negativ 1 så använd negativ. Ah, nej, ni behöver inte därför att ni har minus då är där. Sen vi har negativ x som vi ska multiplicera in. Så vi har negativ. Aj, nu. Det är den som. Jag är inte klart än med den första. Och sen vi har plus 1 i kvadrat. Så har vi. Nu kan vi. Negativ x upphöjt till 2. Minus x är lika med 3. Då så. Den här blir 0. Har jag 2x plus 1. Minus x är lika med 3. Så minus 1 där, minus 1 där. Och sen 2x minus x är det. Har jag x är lika med 2. Nu har jag gjort det. Ska vi titta på b? B. Då har vi x plus 3 i kvadrat. Minus x plus 4. X plus 1 är lika med 10. Kvadratregeln säger så här. X upp. Aj, aj, aj. Jag måste synkronisera lite. Ja, jag använder smartboard så måste man synkronisera. Så den är kvadrat som jag sa det första. Så har jag X. Hoppas att jag kan. X. Upphöjt till 2. Plus. 2 multiplicerar med x, multiplicerar med 3. Plus 3 upphöjt till 2. Och sen den här skulle vi multiplicera in. Också så har vi plus x upphöjt till 2. Plus x. Och sen den här skulle vi också multiplicera in där. Så får vi. Ska vara försiktigt med. Plus 4x. Plus 4 är lika med 10. Och som ni ser nu har jag negativ före så jag måste ha parentes där. Negativ före där. Så. Men det första jag behöver inte. Så om man förenklar det nu så har jag x upphöjt till 2 plus 6x plus 9. Sen negativ x upphöjt till 2. Jag har minus före parentesen, minus. Jag ser nu att den här blir 5, positiv 5. Så har jag negativ 5x minus 4 är lika med 10. Då så, den här blir 0. Så har jag bara 6x plus 5 lika med 10. Aj, förlåt, det ska vara 1x bara. 6x minus 5x är 1x. 1x. Och så har vi negativ 5 där, negativ 5 där. Så x är lika med 5. Okej. Jag glömde säga att det ska vara matte 2a, 2, 2, 2, 6 också. C. Ska använda C. Nu är det bättre. 4. Multiplicerar med x plus 2 i parentes minus 4 minus 2x i parentes är lika med. Okej, kvadrat. Plus 8 i kvadrat. Okej, ska vi titta. 4. Och det är i kvadrater så har vi x upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 2. Jag måste fixa den här.
det går inte annars. Och sen plus 2 i kvadrat är lika med. Vi har 4 i kvadrat minus 2. Multiplicerar med 4, multiplicerar med 2x plus 2x i kvadrat. Jag kan använda den än så länge. Jag flyttar den sen. Plus 8 i kvadrat är 64. Okej, ska vi titta om vi kan förenkla saker och ting här. Den här 4 multiplicerar med x upphöjt till 2 plus 4x plus 4 är lika med 4 upphöjt till 2 är 16 minus 2 gånger 4 är 8 gånger 2 är 16 också, 16x. Och sen 2 upphöjt till 2 är 4. Så har vi 4x upphöjt till 2 plus 64. Okej, pausa om ni ser inte vad jag gör så att ni kan hänga med. Och så vi ska multiplicera in också 4. Alltså 4 där. Multiplicera in till varenda. Så har vi 4x upphöjt till 2 plus 16x plus 16 är lika med 16 minus 16x plus 4x upphöjt till 2 plus 64. Vad kan vi... Det här är minus 4x där. Kan börja med den. 4x upphöjt till 2. Kan börja med 16 där. Minus 16 där. Ja, det är 4x upphöjt till 2. Och sen vi har plus 16x där. Plus 16x. Okej. Förenkla igen. Den här är 0. Den där är 0. Den där är 0. Den där är 0, den där är 0. Så, den är kvar är 32. X är lika med 64. Vad gjorde jag? Jag vill bara förenkla saker och ting. Samlade alla x upphöjt till 2 i samma led. Men den blev 0 istället. Och alles med x i samma led. Allting med samma led. Och utan är på höger led då. Dividera med 32, så har vi x är lika med 2. Det är d nu då. D kan använda blå. Som ni ser, det är konjugata. Kan kanske göra direkt så. Så har vi 2x gånger 2x är 4x upphöjt till 2. Ja, och sen negativ 3 gånger 3 är negativ 9. Är lika med 4. De är också konjugata. Så har jag x upphöjt till 2. Minus. Vad blir det? 1. 1 gånger 1 är 1. Så har jag 4x upphöjt till 2. Minus 9 är lika med 4x upphöjt till 2. Minus 4. Och sen minus 4x upphöjt till 2. Minus 4x upphöjt till 2. Så den blir 0. Den blir 0. Så negativ 9 är lika med negativ 4. Som ni ser. Vi har ingenting att lösa. Vi har ingen x kvar. Så den här är lösning. Eller den saknas lösning. Så.